Johansson till Johola. Upp till Lundberg. Lundberg med pucken, skickar den mot mål. Farlig styrning, mål! Mål! Marcus Lundberg skickar en puck för styrning mot mål och där höll han sig framme. Han vi intervjuade inför matchen, Hannes Johansson. Han trycker dit 1-0 för hemmalaget Nybro i den andra perioden när vi har spelat 4 minuter och 25 sekunder. Viktor Bolin upp till Alfberg. Släpper den tillbaka till Bolin. Skickar mot mål! Oj, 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 oj! Vi har 2-0 till hemmalaget Nybro efter att Eero Savilahti passat Viktor Bolin. Bolin skickat den mot mål och jag tror att det var en styrning av Eero Savilahti där. Möjligtvis. Som ställer Mika Järvinen och 2-0 till Nybro efter 7 minuter och 3 sekunder i den andra perioden. Passning till Westerlä. Nybro backen. Mot Hultberg. Westerlä tar sig förbi två. Karlskrona späckar jag bara innan! Marcus Westerlä skickar in 3-0 till hemmalaget Nybro. Och det är hans första mål i Nybro-tröjan om jag har helt rätt. Även i grundserien gjorde han inga mål. Så det här är första målet från den finländska backen. Men långt utanför. Alfberg. Till Savilahti. Lux i alla fall för mål. Oj, oj, oj. Nu spelar vi. Ja, Savilahti spelar jättefin hockey. 4-0 till hemmalaget Nybro efter att Eero Savilahti bakom förlängd mållinje hittat fram in i slottet till Luxiala som skickar pucken mellan benskydden på Järvinen och 4-0 till hemmalaget Nybro. Men Nybro bryter mittzon. Persson till Hannes Johansson. Johansson skjuter en mål! 5-0 till Nybro Vikings. Efter att Adam Persson hittat ut i höger till Hannes Johansson. Och den där uppförsbacken blir bara tyngre och tyngre för gästande Karlskrona efter att Hannes Johansson skickat in kvällens andra mål för hans del och 5-0 på tavlan för Nybro. Minuten kvar av utvisningen när Fredrik Ström har pucken för Nybros del. Bolin till Weidenäs som skjuter en mål! 6-0 till hemmalaget Nybro när Janne Weidenen får läget i powerplay så brukar det resultera i mål för Nybro. Och det gjorde det även den här gången. 6-0 på tavlan, finländaren med nummer 21 på ryggen, Janne Weidenen. Och då skickar man ut samma femma som man gjorde tidigare. Weidenen hittar in till Strömgren. Och det är 7-0 till hemmalaget Nybro när Weidenen. Den här gången är han inte målskytt utan passningsläggare fram till Fredrik Strömgren som får stå superen framför Järvinen i mål. Och vi har 7-0 på tavlan. Det gick 8 sekunder av powerplay. Men lyckas inte få hål på Robin Johansson. Nytt försök av Markman och då släpps pucken till Savilahti som kommer fri mot Järvinen. Savilahti! Oj, oj, oj! Den glider in i mål! Till 8-0 för hemmalaget Nybro. Eero Savilahti gör sin tredje va? För den här kvällen. Och 8-0 till hemmalaget Nybro.